don't move too much here, Fred. Right. Are you not motorway, so it's, you're meeting big trucker. Där, då ska vi åka vidare till Italien genom Mont Blanc-tunneln. Så att nu är vi på franska sidan av Mont Blanc och vi kommer åka genom Mont Blanc så att säga. In till Italien då. Och trafik. Ja, var det kö här då? Landar vi kameran så länge.